Hej, välkomna, mitt namn är Lillkungen och idag så kör vi Batman Arkham Origins. Jag är inte bekant med Batman-serien överhuvudtaget i spel. Jag spelade Batman när jag var mellan 7 och 8 år, sedan jag spelat några av de andra. Men det här var typ det senaste jag kunde få tag i ganska billigt. Så jag hoppas att ni är nöjda med det här och ge mig en tumme upp för att jag spelar det här. Jag har inte fått några förfrågningar om det, men jag bara, men vi testar. I am the night. New game plus. Vi kör nu new game. Very difficult. What? Hard. Nej, vi ska inte ha någon hard. Vi ska easy. Brightness. Eller lite för ljust än för mörkt. Subtitle. Hints. Yes. Så. Nu börjar det. Fladdermusmannen. Ganska bra grafik. Ja, eller ser det ut som att det laggar. Looks like Black Mask entered the prison here. I need to find Commissioner Lowe before it's too late. Alltså, laggar det eller? Det känns faktiskt som att det laggar. Jag vet inte varför, men... Left control. To crouch. Men jag håller ju den. Nu ser nu. Jag måste bara kolla options här igen. Ni får ursäkta men jag brukar alltid kolla det innan men nu kände jag att det laggade lite. What? Där, graphic options. Här. Full screen, yes. Den här resolutionen. Oj, den ska inte vara så. Vad har jag? Jag brukar köra på bara... Nej, det där är till och med för högt.
Nej, också sjukt. Sjukt. Så, där har vi min resolution. Control, trampoli. Får jag ursäkta. Yes, nu kanske det slutar. För det där är rätt resolution som vi köper nu. Slutar du nu? Så här nu rullar det bättre. Så. No, please. Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing. What is that? Behind you! Oh, come on. Expect me to fall for that? I mean, try something original. Back off! Så där ska det se ut, typ. Om man ska göra på rätt sätt, då gör man sådär. No! Stay away! Go away! Don't hurt me! I heard the rumors, but... You're not supposed to be... We tore this place apart. Det är enormt. Where is Black Mask? I don't know. He's here for Commissioner Lowe. Maybe one of his men knows where he's headed. Ni får ursäkta ljudet i första avsnittet, men om det är för högt så får ni kommentera det. Så jag försökte sänka ljudet. Turn your radios to channel 13. These are Black Mask's men. I'll make them tell me where I can find Black Mask. Men snälla, vi... Det var länge sedan man spelade sådana spel. Och så mycket sån här är. Men alltså, jag fattar inte vad. To make you talk. How much pain you endure before that is in your hands. Grew, no! I don't have time for this. Okay, okay. He said it to the execution chamber. With Loeb. Smart move. Now you get to take a nap. Hey, look at that. He's crazy. All inmates, you are not in any danger. You are not in any danger. Drone. That doesn't belong here. Wonder who's controlling it. Thank you.
advance is to grapple up and over this gate. I should hurry. Ingen aning vem det är. Look like that's what got you into this mess in the first place. He's wearing body armor. Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks. Det är riktigt tråkigt när man inte får använda den här. För det är väl samma användare, eller? Vänta, run in control. Fan ska man... explosive gel to break through. I need to hurry and use my explosive gel to blast through the weak area of the floor.
Vänta. Nu, nu är jag med. What? What? Jag tror inte det laggar jättemycket för er när jag spelar in den, men det är lite framigt om ni märker det så... This is crime, doesn't pay. Someone ought to check the good police commissioner's pockets, because they are lying with my money. And what have I got to show for, huh? My own men and the slammer? No, not no more. Move! So tonight, we're making some changes. Some big changes. Okej, vart ska vi då? Death row inmates, please remain calm and stay in your cells. A
themselves may be considered a danger to the Force. Första avsnittet lär ju bli lite längre, som sagt, så jag märkte. Men ja, det är för man måste, jag måste komma in i spelet innan jag tycker att det är kul. Där är Black Mask. Man har väl slut bossen eftersom att de börjar redan prata om honom nu, så långt som ska man vara först där. What's all this about, Leonis? Haven't I always come through for you? You may have, Gillian. Things have changed. We're starting with a clean slate, and you're not on it. What are you talking about? I'm not on it? After all I've done for you. Show's over, boys. What? I'm too late. Commissioner Loeb is dead. Black Mask has a lot to answer for. The memory card is damaged, but I should be able to recover most of the data back in the Batcave. Ingen boss. Vi hoppas att micken är bra. Yours.
Men alltså han riktar den där ett helt fel håll mot jävla knappen. Så det går ju inte samtidigt man håller på med liksom att ha en mer jävla vinkel. Vad får man in? Alltså om ni skulle förstå min situation. Alltså alla de här knapparna som de liksom skickar ut på mig, det skulle jag vilja ha på en handkontroll. För att the sweet scent of defeat. Och som jag säger, det är lite framigt också, så så när hon kastar också fiender samtidigt, alltså det är den här situationen halvklagar. Thank you.
här. Så. Hur fan fick du upp den där nu då? Alltså mina skärmar, alltså de är ju helt nu ser ni här också. Nu ser ni här. Skickar du något rätt? Where's he going? The boss of me is me. You want teeth? I want answers. Wait till Black Mask's assassins get through with you. What assassin? Whoever wins is gonna be famous and rich. At least we know he won't be ugly. Taking you in. Not tonight.
he's a Batman, eh? Are you back for the night, sir? Shall I warm up Christmas dinner? No. It's going to be a long night, Alfred. I just ran into a human-shaped crocodile who told me Black Mask has hired assassins to kill me. Jag ska lokalisera Black Mask just det. Bat. Yes. Men... för att levla upp. Oh, close combat. Det vill vi göra. Eller vad vill vi? Okej. Okej. Kan jag typ lämna Batgrottan då? Utan att ha så ett grundläggande uppdrag. Eller så. Eller måste jag ha ett grundläggande uppdrag? Men jag säger i alla fall så här att vi avrundar avsnittet här och så ses vi i nästa avsnitt och då hoppas jag att ni är tillbaka här med mig och fladdermusmannen. Så vi hörs i nästa avsnitt och hej då!